Min röst har ju varit så här svaj upp och ner typ. Men jag tror att jag kan sätta det. Varför står det? Men sluta! Brukar det vara så här, yes? Alltså, jag mår jättedåligt, verkligen. Jag har liksom inte sovit någonting på typ hela natten. Och man vill bara göra så bra ifrån sig. Och så när jag inte röstar där med en så vet jag inte. Alltså, jag... Alltså, solosången nu är liksom min enda chans. Under gruppmomentet så blev det ju bara skit och de bara... Vi hade förväntat oss liksom mer. Det är bara en av er som har gått vidare och får verkligen visa sina framfötter. För det är med nöd och näppe. Filippa. Min röst kommer inte att hålla. Jag vill imponera på juryn och jag tror inte att jag kommer göra det idag. Vad betyder det för dig? Alltså, det betyder verkligen allt. Alltså, det är ju det enda jag vill jobba med. Alltså, det här är liksom lite ens framtid som står på spel. Liksom. Så att, ja, vi får se. Mm. Jag tycker det känns skitjobbigt att gå upp och sjunga just nu. Men jag kommer liksom verkligen försöka allt jag kan där inne. Alltså, jag ska gå vidare. Det finns liksom ingenting annat i min värld. Jag vill... Det här är så mycket. Hej Filippa. Hej. Om jag fick fråga dig, hur tycker du de här dagarna varit på slutaudition om du skulle recensera det lite? De har varit kämpiga. Jag har haft väldigt mycket problem med min röst och att den har blivit hes. Så att, ja. Jag förstår. Du vet, det är så här att alla här som är kvar här och även de som har smakt ut redan nu har den här drömmen att kunna få bli en färdig artist, ut och turnera, spela in skivor och sånt. Men alla kommer ju inte att få det. Det är ju så. Mm. Du har två stycken starka fan i juryn, kan jag säga det. Och därför står det jag och Alex. För jag, både jag och Alex, vi tror oss höra bakom hesheten att det kommer, den här momentet idag kommer att bli fantastiskt. Så därför har vi har kämpat in det hit. Så att jag hoppas på det. Vilken låt har du valt att sjunga? Make You Feel My Love med Adele. Lycka till. Is on your case, babe. I could offer you a warm embrace to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I will never do it. Make your dreams come true. No, there's nothing I wouldn't do. I go round the earth for you. Får man klappa lite?
får man klappa ut. Det var bland de tre bästa idag, enligt mig. Kan du få ordning på den här hesheten? Så... Damn girl. Ja, vi kommer inte ge dig besked nu, utan det kommer du få imorgon. Tack för lite. Tack själva. Tja, gick det? Jag tror att det gick ganska bra. Okej. Okay. Fast, ja, jo, jag tror att det gick bra. Imorgon får vi veta hur det går. Stort lycka till. Tack. Bra jobbat, nu får du gå upp. Hon sjunger tillräckligt bra. Hon berör. Men kommer hennes röst klara av det?